Jisses, vilken katastrof. Bäven Henry har täckt hela djungeln med ett superfarligt rosa ämne. Som exploderar i kontakt med vatten. Och det är ju regnsäsong om en månad. Djungeln kan bli alldeles naken. Hörru du, det är inte mitt fel att jag är alldeles hårlös. För att kunna rädda världen måste djungelgänget ge sig ut på ett världsomspännande uppdrag. Ingen tid att förlora, kom igen! Vi ska till havet. Ja, det här var ju minst sagt en lång promenad. Vattnet kan vara förgiftat. Ni får inte dricka en endaste droppe. Miguel är jättetörstig. För att få tag i botemedlet måste ni bege er till en av jordens farligaste platser. Farlig, kom igen! Djungelgänget är tillbaka med mer kung fu. Två kan leka kung fu, panda. Och mer kul. Alla planer har svagheter. Vi kommer krascha! Och hinder. Vi kommer krascha! Och i vårt fall är det dem. Djungelgänget. Djungelgänget på äventyr jorden runt. Åh nej, om dina vänner fortsätter skrika så där så kommer de starta en lavin. Hörni grabbar, sluta skrika! Vad gör du? Just det, sluta skrika. Snart på bio.